Man lever en gång och det är ingen som vet hur länge heller, så att man ska göra det man vill och det man känner för. Helt rätt. Tänk vad kul livet hade varit om alla hade tänkt så och gått all in på sin dröm direkt. Du ska väst! Oh, mannen! Mannen! Ska jag sänka lite? Ja, så, så. Nu intervju. Intervju. Fan vad lång du var. Ja! Vi är på intervju. Var är vi? Ja, var är det? Var vi är? Emma Boda. Var är vi? Nej, det här funkar inte. Du får göra det. Nej. Du får göra det. Jag kan inte intervjua fulla människor ibland. Vem är full? Jag är inte full. Ja, vem är det? Vi är Emma Boda. Nej, men trevligt. Ha det kul. Ja, absolut. Skittrevligt. Ja. Vi försöker hitta folk till fest. Ja, ska vi gå och hitta fest? Det är planen. Festen är hittad. Ja, men då alltså, går vi den. Den håller vi. Den har vi liksom. Ja, kom då. Ni får guida, ni får visa festen. Följ musik. Hallå, skål för fan. Skål. Han ska med, ha skål för det. Bengt fan heter han. Bengt heter han. Vad har ni Kebnekaise, ni doppade i grillen innan? Vad fan är han? Kurre, vad han ligger på taket. Ska vi gå och hämta han? Men han ligger på taket, vi fick inte ner han. Kurt heter han! Alltså visa husvagnen för enkelt. Du måste visa husvagnen. Han har redan sett den, tror jag. Men har du sett in i vår husvagn där borta? Nej, du måste bort kolla. Fy fan, det är galet. Ska prata inte. Är det bättre än Odin? Alltså vi har ju... Ska vi säga motsatsen? Ja, förbered fan. Fixa musik, va? Ja. Fixa lite dumt. Hela jävla rabalderkittet nu, men... Ja, fan, alltså, nu ser man ju ingen. Så här var det ju. Jag slår ju till Odi för att vi skulle fixa en fetare husvagn. Ja, vad så var det ju. Men de var lite skeptiska mot det. Alltså, grejen är att du kommer bli... Oj. Jävla. Men så här var det. De skaffade tv, de skaffade jävla... Jävla, de målar hela skiten, graffiti, hela kittet. Och vi kände bara, vad fan, vi är en partyvagn, vi är en billig budget partyvagn. Och det lyckas ju. Ja, det lyckas då, ju kollar vi då. Kolla nu. Nu ska jag hänga med här. Kommer du bakom? Kolla nu, grabbar. Nu är hjulet då. Vad fan, upp på taket. Welcome to my crib. Nu snackar vi. Här har vi knullsidan, va. Vänster om hela, eller höger blir det ju hela skiten. Åh jävlar ja. Nu jävlar, nu är det ju, sätter igång allting nu för helg. Åh jävlar, vad gör du? Där jävlar, sladd! Åh fan! Det är kabeldragningen är lite sådär. Nej, men det var, vi skulle ha utehögtalare så att säga. Ja, den är lite bristfällande. Men, ja, men i alla fall, ja. Vi har utehögtalare, vi har innehögtalare, vi har baslåda, flyttpart. Kolla. Har ni, men där, hallå. Ja. Har ni hembränt i kranen? Ja. Det har vi här. Hembränt i kranen. Vad är min dunk? Vad är dunken? Jag ska visa. Så pass är det. Alltså ska golvet vara så här? Är ni med? Det är inhoppat. Är ni med? Ut. Jobba. Kan ni dra den här med? Vad sa du? Kan ni dra den här med? Ja, tyvärr. Där ligger den gutten. Det är fint. Alltså. No way. Fan, det var det. Nej, telefonen. Tjena, grabbar. Nu bara var den. Tjena, grabbar. Ska du in, eller? Ja. Jag ska bara stå här. Så bara stå här och täcka hela skit. Det här är vår supermoderna kyl. Ja, den var riktigt pimpig. Kolla här, vet du. Här får du plats i en jävla massa, vet du. Ja, nej men det är ja. Nästa år kommer ni tillbaka med en bättre husvagn. Nästa år. Vi satsar på det. Har vi en husvagn nästa år så då är den bättre. Då är den jävla mycket bättre. Men i alla fall, vi har ju fan pimpat jävla knullebelysning. Vi har påbelysning, vi har högtalare. Vi har svart mögel, vi har... Man behöver inte mer alltså. Var man inte full innan så blir man. Nej. Kan vi över oss? Ja.
Följ Rides of Sweden! Ja, hallå boys. Hallå, hallå. Vi hade en utmaning här va? Ja. Nu är det så här. Nej, men seriöst nu. Ja. Biljakt. Ja. Skaffa en husvagn. Skaffa en riktig vagn. Och sen då? Ska du fortsätta? Eller ska jag ta huvudet? Kom igen, maestro! Så här är det. Biljakt. Vi har en husvagn. Oh, de får ta en husvagn. Vi har den fetaste husvagnarna. Det är husvagn. I Sverige. Är bäst hus. I Sverige. Era husvagn är den skabbigaste. Nej, vad fan? Vad fan var sexen? Men nej, det var tvättigt nu. Ja, men jag såg. Kan ni lugna? Lugn då, grabbar. Biljakt. Skaffa en vagn med svart mögel. Då kommer du in i vår kaliber sen. Var det det som var utmaningen? Var det utmaningen? Ja, som jag sa, den skabbigaste vagnen. Ja, skaffa en vagn med svart mögel sen. Kolla här. Kan ni ha fetare vagn än vad vi har? Kan ni ha fetare fester än vad vi har haft? De menar alltså den husvagnen som vi var inne i precis. Då menar vi precis den husvagnen som vi var inne i precis. Vi hade den fetaste festen igår. Ja. Vi har haft den fetaste festen. Nej, vi har inte haft den. Vi har haft skit. Vi kommer ha den fetaste festen den hittills. Den är på G. Glöm inte parbelysningen. Men ska vi ha en rolig utmaning med? Att de får liksom... Ja, jag vet inte. Jag tycker så här. Jag hoppas under vagnen tycker jag. Nej, men så här. Fetaste husvagnen får lägsta budget. Den som kommer under lägst budget på fetaste husvagnen. Det låter som en jävla... Okej, då kör vi om. Det här är jävla kriget. Biljakt. Skaffa en husvagn för det första. Skaffa en fetare husvagn än vad vi har. Skaffa under bättre budget än vad vi har haft. Och ha fetare fester än vad vi har haft. Och haft skitigare golv. Och filmade era jävla galna. Vad har vi för budget att rätta oss? Vi kör på 5000 spänn. 5000 spänn. Plus pant. Fixa en husvagn. Vi köpte vår husvagn för 3000 spänn. Vi fixade ett högtalarsystem för ungefär 700 spänn. Vi har fått på belysning för 150 spänn. Ska du komma spänn. Innan nu som alltså, det blir ungefär 6-5000. Så försök fixa en husvagn under 5000 spänn. Klarar ni inte det så får ni fan bjuda på ett flak öl. Vänta. Klarar de det, vad får de då? Ägg. Då får de ett flak öl av oss. Nej. Alltså ska vi avsluta någonstans? Vi avslutar dagens klipp. Ja, ta den här. Okej, vänta, vi ska sluta här nu. Kan ni sluta? Ja, nu avslutar vi. Men ta den här bara. Och sen ställer vi lite vid sidorna. Nej, men vi ska ju snacka här nu. Prenumerera på Rise of Sweden. Like och kommentera i underbeskrivningen. Ha så jävla gott, boys and girls. Så vi älskar syns vi någon annan gång. Ja, du glömde det bästa. Vadå? Ha det gött, eller? Ha det gött, eller?